En tack panna har lossnat. Vad tar ni med för verktyg då? Ja, en kopp kaffe såklart. Ja, resten av jobbet fixar vi på lackerna ändå. Du har byggt en bastu åt en jävla svindefamilj som inte är nöjda. Vad gör du då? Du får börja, jävla fuskbyggare. Ja, vad fan tror du? Jag skäller väl ut på lackjäveln som byggt snett. Sen går jag hem och tar en kaffe till. Det som har byggt det här jävla missfostret till Fågelholk. Det är jag. Du, Polen, Golonka, vi betalar dig 2 mellis i timmen. Det är en standardlön för små talkade polacker utan frisyr som du. Och... Välkomna till Fuskbyggarna. Programmet där vi städar upp efter fuskbyggare med hjälp av andra fuskbyggare. Ja, och den här är ju dåligt fastsatt. Ja. Så här får man ju bara inte hålla på. Nej.